Hej och välkomna till en kvantastrologisk rapport om nymånen i tvillingarna den 30 maj 2022. Den sker då klockan 13.30, det vet jag, ska berätta sen. För den här avslutningen av eklipsperioden, den starka nymånen i tvillingarna. Solen och månen möts vid 9 grader i tvillingarna. Ska jag ta en vina. För intentionerna för det nya som är på väg in. Och detta är då Nauditz. Det symboliserar nöd, bekymmer, det symboliserar kriser. Och Nauditz är också friktionen som tänder elden i våra hjärtan. Det är en gåva om man ni ser att det är två streck som är lite sneda. Om man rätar ut dem så det blir som som ett kors. Då blir det giv för gåvan. Och Nauditz är också en gåva. Men det är svårt för oss att ta till oss denna gåvan. För vi är då... kriser är inte lätta. Men de är nödvändiga att gå igenom. I våra liv. Och ur den förlösningen, när vi verkligen på djupet förändrar vår vibration, så kan den här friktionen tända en nytt liv i sann glädje, sann tacksamhet. Och vi får en annan vibration i oss och får det reflekterat tillbaka till oss. Nauditz, nöd, bekymmer. Och sen ska jag ta och det är också det här med att ljusarbetare är att ta hand om sitt mörker. Att göra ett sant ljusarbetare. Arbete för mig är att integrera sitt eget mörker. Och det har vi alla i den här dimensionen. Det är naturligt. Då ska jag ta ett kvantavåkort också för den här nymånen i tvillingarna. Och det här är nummer 11. Nummer 11. Och jag ska titta på dig. I den här boken då. Det är då rättvisa. Det är Plancks konstant kallas den också i den här boken. Men rättvisa då i tarot ger balans och förståelse ur förvirring. Det är att du behöver möta en din egen klara vision av sanningen. Hur kan du se på din situation mer ärligt? Hur kan du se på din situation mer ärligt? I den här så har vi ju balansskålen där också, symbolen för vågens tecken. Och vi har Saturnus som tecken som handlar om vågens sätta en vår verklighet här på jorden. Planeten Saturnus. Den här nymånen är då slutet på den här fantastiska eklipsperioden. Det är också början på någonting som jag tror blir och är fantastiskt. Att ur de kriser vi har varit med om, ur den process vi går igenom, så lämnar vi plats för det nya. Det nya har vi egentligen ingen aning om riktigt vad det blir. Men framförallt så behöver vi har ju oxens säsong också har passerat. I och för sig med solen, vi har mängder av energier i oxens tecken. Och oxen handlar om vibration. Om egen värde, om att vara kärleksfull mot sig själv. Och att vibrera och få det reflekterat tillbaka till sig. Vi bär alla med oss djupa mönster och skador och så vidare som vi behöver läka genom att visa
Gråta, skrika och så vidare, vara och släppa taget om vår gamla historia, om det som har varit här på jorden. Och där är astrologin ett fantastiskt hjälpmedel. Jag är väldigt tacksam att ha fått den här möjligheten att förmedla detta. Och ta nu nya tag i mitt personliga liv, för det har varit en väldigt stor förändring i min skilsmässan, och ända sedan förra sommaren pågått en stor process i mig. Och söker också en ny balans mellan min personliga utveckling och astrologi. Men jag vill och jag är så glad att ha fått den här möjligheten att lära mer själv och förmedla. Det är också en väldigt intressant nymåne för mig personligen, för att den sker ju då klockan 13.30. Jag hade liksom förträngt när jag såg det innan. Det är ju min födelsetid. Fast det är inte den dagen, det är dagen efter. Den 31 maj 13.30 är jag född. Och det gör då att det är på samma grad, 9 grader, och det är 3 minuter. Och det här är ju väldigt intressanta siffror då. Nian står för det står för oneness framförallt. En helhet ur hela ditt liv. Det står för intuition, det står för det högre andliga perspektiven. Och trean står för treenigheten, kropp, själ, ande. Det står för rummet, det står för att visa, uttrycka, kommunicera. Och talen 3, 6, 9 bildar en grund i vår medvetandegörning av den här verkligheten vi lever i här i tredje dimensionen. Jag har också en sabiansymbol här. För då, 9 grader 3 minuter i tvillingarna. Och det är an airplane falling. Ett flygplan som faller. Och det är då kriser. Men kriserna kommer ju också av att vi kastar oss ut i livet. Att vi vågar älska, vågar leva. Och så möter vi oss själva. Och så får vi ta hand om det på allra bästa möjliga sätt. Det finns gamla då. Från 80-talet, sabiansymbol översatta till svenska. Jag vet inte vem som har översatt eller hur det har blivit så. Men de är i mitt tycke väldigt förskönande och speglar hur man försökte göra om verkligheten då. Eller vi. Jag var ju började mitt uppvaknande på 80-talet. Till att det fanns något mycket mer än det så kallat vanliga livet. Och i den då skriften då så står det ett flygplan störtdyker och rätar upp sig i sista minuten, men i originalet så står det an airplane falling, ett flygplan faller. Gå till källan, gå till grunden så ofta du kan, med dig själv, med livet, gå på djupet. I den galaktiska kalendern då så har vi ju ett hela året ett yellow electric seed, där seed är fröet och det elektriska är just det här maskulina rummet som vi lever i, tredje dimensionen. Och vi har börjat då med den här nymånen den 30 maj, så börjar en ny månmånad i den här kalendern, den 12 och näst sista. De handlar om kristall, som handlar om det nätverk som vi har kring oss och i oss. Och den dagen här är också yellow crystal human, den här energin. Och det påverkar allt levande, de här energierna. Och yellow är skördetid, det är mitt på dagen. Crystal är kaos och att kunna leva i ett kristallnätverk men kunna handskas med sitt kaos. Och human är att vara mänsklig. En människa här på jorden. Med sina förmågor, brister och allt som innebär att vara människa.
Det kom upp några vänner igår som om vi var perfekta, då vore vi ju robotar. Eller hur? Det vore ju väldigt tråkigt i mitt psyke. Så att, men det vill jag ge medkänsla till mig själv och andra för det som vi uppfattar som brister, det som vi uppfattar som tillkortakommanden och det som vi oroas för. Det finns en annan intressant för den här nymånen då. Och det är att den sker vid Aldebaran, som är den kungliga fixstjärnan, en av de fyra och ledaren för de fyra kungliga fixstjärnorna som ligger i varsitt väderstreck. Den ligger i söder. Den har med ärkeängeln Mikael att göra. Det har med att lysa upp. Det är Buddha-stjärnan, Buddhas stjärna. Det är tredje ögat. Och Aldebaran är också den energi som har med det högre hjärtat att göra. Som har med den gudomliga unionen av förändrad gudomlig feminin och maskulin energi tillsammans. Som har med talet 13 att göra, den 13:e dimensionen. Som har med gudinnekraften att göra, gudinnan. Och mitt emot Aldebaran så finns, exakt mitt emot, så ligger stjärnan Antares som visar skorpionens hjärta. Så här har vi det högra hjärtat och skorpionens hjärta i söder och i norr. Och sen i öster så har vi lejonets hjärta, Regulus. Och i väster har vi människans hjärta, Formalhot. Dessa är de fyra kungliga fixstjärnorna som räknas som bland de allra viktigaste i astrologi. Den astrologi som handlar om stjärnorna. Och vi som har kontakt med dessa har ju haft liv på planeter kring dessa då områden och stjärnor. Ja. Jag ska dela kartan här. Och vill fira den här dagen. Det är alltid lite speciellt att fylla år igen och speciellt när det blir på en nymåne så här. Och jag hoppas ni allra firar den här nymånen på ert sätt, för allra bästa sätt för er egen skull. Jag ska dela kartan, ska vi se, för det händer väldigt intressanta saker givetvis i den här perioden. Det gör det ju alltid nu för tiden här. Det beror ju också på att vårt medvetande förändras, att vi kan uppfatta mera av de här energierna. Då har vi då solen och månen tillsammans vid 9 grader och 3 minuter i tvillingarnas tecken. Tvillingarna som ju är ungdomen, som är tonåringen, som är den, om man skojar lite, den fåfänga spelgalningen som älskar att leka och hålla på. Och det är ju inget fel, jag älskar det också. Men har blivit ganska förtalad, det tecknet. Och nedvärderat. Men det handlar då om kommunikation och framförallt att kunna ur polariteter, ur den separation och dualitet som finns i den här världen, kunna nå en enhet, kunna nå en förståelse för olika sidor. Tvillingen innebär att du kan vara på olika sidor. Den ena tvillingen var på jorden och den andra var i himmelsk energi utav de Castor och Pollux i mytologin, som jag tror är väldigt sant. Och det här visar, tvillingarna ger oss en förmåga att hitta enhet ur det här, ur den här världen som finns. Och då Aldebaran lyser upp det som behöver lysas upp genom kris och genom annat, för att vi ska kunna få samman sinnet Aldebaran med hjärtat Antares. Vi ska kunna öppna upp den här som många, även jag, betraktar som det längsta avståndet i hela vår värld. Och mitt i här ligger då halschakrat. Det ligger förmågan att kommunicera, uttrycka, inte bara i ord utan på hela sitt energifält. Och där finns ju, det är ju Merkurius som styr tvillingarna och halschakrat. Och Merkurius ligger här i oxen vid norra Norden, var vi är på väg mot just nu som mänsklighet. Och oxens tecken är också accentuerat här, för Uranus är ju där under en lång period, ännu mitt i oxen, 16 grader. Och Venus har precis gått in i början på oxen, och Venus styr ju oxens tecken.
Och det är då kärlek, det är innerlighet, det är skönhet, det är närhet. Det är den här vibrationen. Och så länge vi är kvar i brist, skam, skuld och inte vågar rena oss, inte vågar se oss själva eller känna eller förstå att livet är en spegel. Så länge vi har kvar den så kommer vi få det reflekterat tillbaka till oss. Men vad vi ska till är ju kärlek, tacksamhet, acceptans. Och har den vibrationen i vårt system, då kommer vi automatiskt in i det nya. Det här är ju ett enormt arbete. Att nå det här nya, att slappna av, att lämna gamla tankemönster som också har med oxens tecken att göra. Och Merkurius ligger ju där vid fixstjärnan Algol, som är i Perses mästarens tecken, eller i konstellation ska jag säga. Och den här konstellationen handlar då om enhörningen som kan hela magiskt med sin ton och sin energi. Men det handlar också om den här förtrycket som har varit, där Algol har sägts vara en hemsk och farlig stjärna i gammal typ astrologi. Men det här är ju patriarkala tolkningar, för att Algol symboliserar en fri kvinnlig feminin sexualitet som vi alla behöver nå. Och det här har man ju då försökt att trycka och hålla ner och kontrollera i det här patriarkala samhället. Och här har vi nu en möjlighet då att vakna upp mentalt till vad som pågår. Och det är det som då Norra Norden verkar ju. Det är vår framtid här just nu. Vad är vi på väg mot? Är den här sanna oxenergin? Förhoppningsvis. Vi kan ju också välja den lägre oktaven, men det är ju inte så roligt. Vem vill vara kvar i skam och skuld? Men vi måste acceptera det vi har. Vi måste gå igenom den här, de här bekymren på allvar för att nå en förändring i oss själva. Och där är livets skola, där är det är fantastisk väg. Mycket smärtsam, mycket besvärlig, men oerhört givande. När vi tar hand om vårt inre, när vi arbetar med vårt inre före vårt yttre, när vi tar hjälp, behandlingar, kroppsbehandlingar, astrologi eller annat, för att belysa vår situation och förändra oss. Det är också intressant att för den här då starka nymånen här i tvillingarna, så har Mars precis gått in i fiskarna och blivit själens krigare och vill nå den maskulina energin nu, vill nå andlighet, vill nå enhet, vill genom kriser lyfta upp allt det som inte, som är det gamla, för att vi ska kunna nå det nya, för att vi ska kunna odla det och kunna sätta en intention och vara i det nya som var och en behöver på sitt personliga vis. Och Mars är ju förstärkt här genom att den är tillsammans med Jupiter vid den här nymånen. Så att i våra relationer så vill vi ha ett helande. Och vi vill kunna se oss själva och vi vill kunna nå det andliga djupet. Vad handlar detta om? Och jag ställde ju en del frågor förra gången och jag ska inte svara på dem, det får du själv göra. Vad är andlighet för dig? Det är väldigt viktigt att vi bygger vår egen sanning och går vår egen väg. Och en ny fråga till mig här nu vid den här nymånen då, inför den här nymånen den 13 maj, det är: vilken är din intention för den här nymånen och för den här förändringen som pågår? Och den här intentionen sätts ju nu inte bara till nästa fullmåne, det är för 6 månader framåt, tills du kommer med en fullmåne där i tvillingen. Vi har ju också en väldigt stark förändringsenergi med Pluto i slutet på stenbocken, som bryter sönder, eller inte bryter sönder men lyfter upp, och allt det här med det patriarkala, med det samhällssystemen, med politiken, med det yttre, med auktoriteter, och för oss personligen då, beroende på vad vi har där i slutet på stenbocken, vilket hus och vilka eventuellt planeter och så vidare vi har där. Så handlar det här vid den här nymånen också om ett förändrat tänkande
Det finns en väldigt stark aspekt till Mercurius där uppe i slutet på oxen, en trigon. Och frihet, fritt skapande, är det som hjälper din symboliska död och ditt uppvaknande. Själva nymånen sker ju i nionde huset. Och där finns också norra noden, Merkurius, för den här nymånen. Och det här med nionde huset är ju tron. Det är att vi alla ska bli gurus i våra egna liv. Det är visdom. Det är stjärnornas energi som kommer till oss när vi öppnar oss. När vi stillar oss. Vi tar det lugnt. Så mycket i det här jordiska livet rusar på väldigt snabbt. Alldeles för snabbt på många sätt. Så hitta en balans i ditt vanliga liv så att du alltid är i nuet och alltid tillåter dig. Inte bara pausa utan också att stilla ner genom paus och genom perioder av vila och så vidare. Få ner din energinivå så att du kan verka i balans med dig själv och din själ, vad din själ vill. Och i balans med naturen, med Moder Jord som kan ge oss så mycket. Det är ju så fantastiskt vackert just nu, den här perioden. Tacka så väldigt mycket för förtroendet att du lyssnar och jag jobbar vidare med en ny kalender för nästa år, också med astrologi, horoskop och en ny förenklad stjärnfrörapport. Det är lite stillestånd, men det kommer, det är på väg så sakteliga. Det kommer i en del har jag börjat leverera och så vidare. Men ha tålamod och ta hand om dig själv och lita på din egen intuition. Och när du själv söker, när du själv tänker, när du själv bearbetar, det är då du genomför ditt liv. Och då hjälper din själ dig att hitta och förstå och leva precis där du ska vara. Och egentligen kan man väl säga att där du är just nu är precis där du ska vara just nu. Det här är en fråga om en djup acceptans av den olikhet och den fantastiska, unika energi som du har med dig här på jorden. Och att ge kärlek till dig själv, oxen och Venus. Tack.